Pig. Whip. Pig. Whip. Nämen välkomna ska ni vara till ett spri... Har vi kört den här banan förut? Jag vet inte. Vänta, det här kändes... Vänta, vad är det här för banan? Det där känns som väldigt många banor. Kör. Men det kanske är lite... Golf with your friend Forest. Den här har vi kört. Jaha! Nej, fan! Ta du ditt jävla svin! Ja, vadå jaha? Golf with your friends! Det är en remake i Golfit på Golf with your friends! Ja, men se vad roligt! Nu känner jag igen mig ju. Ja. Det här kan man ju, i typ bit. Fan, helvete. Det här var ju GG-easy liksom. Ja. Bra där! Vet du vad, Figgen? Vad? Jag är glad. Lugna ner. Du är glad och glad. Du jävlar. Där. Hatar det här spelet. Mm. Så, bra jobbat. Tack så mycket. Ha det bra. Ses på hotellet. Du är bra saker. Du tycker inte att jag gör bra saker. Du hatar mig. Oj, det var väldigt... Ja, men det är nästa avsnitt av The Hunter. Då jagar vi krokodiltårar. Det gör vi, ja. Åh, oh, för fuck's sake. Nej, så hoppar man ut ur koppen. Vad tossigt är det? Bra där, Whippet! Det gjorde jag inte så från början. Jag vet inte. Ja, just ja. Vänta, va? Jag hoppar ut. Oh, vad tur du har där ändå, va? Håll käften, det var inte tur. Jag hoppar ju ut där. Ja, men du slapp. Du hoppar in i henne. Det gjorde jag faktiskt inte. Alltså, det är fan vad bra gjort ändå, kan ja, jag tycka. Ja, det här var nice. Där. Här står jag. Hej. Hur ska man göra detta på ett bra sätt, då? Det tycker jag är... Oj då. Ja, det funkar inte som i Hunter, med andra ord. Eller vad som inte. Som i Golf with your friends. Där kan man ju studsa här. Onk, men då, fastna. Då kan man liksom studsa upp. Ja. Det funkar inte här. Det funkar inte här. Vad fan gör du, Figgen? Ja, ska upp där. Ja, men jag tror att du får... Du kommer aldrig stanna där. Jo. Nästan. Så kör vi en till runda. Det är ett pro-tactic. Ja. Hallå. Tack. Där. Ja, vad coolt ifall det faktiskt var så att man kunde studsa över så som i The Golf with your friends. Ja, faktiskt. Ja, vi får köra en safe här. Nu kan vi inte leka med Chris Whippet. Du kunde ju bara gjort det safe från början då. Ja, men nu trodde jag att jag kanske kunde få mindre slag än vad jag fick. Ja. Du ligger likade! Ja. Där. Wee. Där! Ner i hålet då, Whippet! Va? Ja, du hörde. Jag var på fel bana. Ja, men nu blir jag alldeles perplex här. Och så gör jag likadant igen. Där jag fick en! Bra där! Jag var fan på andra sidan världen och trodde fan... Jag är nog på nästa hål, va? Ja. Mm, här, va? Jag det är ju inte... Tänkte, aha. Det gick ju bra. Nej! Nej. Jag börjar om här då. Det gör du. Ja, men seriöst, vad fan är det där om? Åh, har du hamnat i planket? Jävla dumt att hamna på det här planket då. Ja. Ett par i alla fall, det får man vara nöjd med. Fan, du leder med 4 slag nu. Det gör jag nog inte så mycket längre. Nej. B. 3 slag. Tre! Nej, det är egentligen i alla fall. Det är lite roligt. Frågan är om man... Du har ju som flyt också. Alltså. Ja, men jag vet väl hur Golf with your friends fungerar då. Jo, men jag... Åh, jävlar vad nära det där var.
Ja, det var dumt. Nej! Åh, oh, what the fuck! Så ska man ju inte göra. Nej, kom då åt F. Oh. Fan också. F som i figgen. Fan! Ja. Ett slag som diffar. Ja. Här då. Ja, oh, det är den här banan. Lägger upp med lite safe så. Ja. Lägga upp sig lite safe. Så dumt, va? Jättedumt. Åh, oh, tricksvippigt! Tricks! Försökte träffa mig där. Nej, jag försökte träffa hålet, men vad fan. Du slog jättehårt, eller? Var kör du med en sån caddy, eller? Eller vad säger jag? Caddy. Jag menar ju inte caddy, jag menar ju som driver, va? Baby driver. Varför gjorde han inte så från början? Han också, varför gjorde han inte putta inte dig lite hårdare där då? Det vet jag. Åh, oh, nej. Ja då! Åh, oh, bra där, Whippet! Ja då! Det lät faktiskt som att du genuint tyckte att det var bra. Jag hela tiden. Albatros, mäktiga vingar. Igel, nästan mäktiga vingar. Det är inte så det funkar. Åh, oh, vad nära. Oj! Ja, det är dåligt. Nej! Aj, aj! Åh, oh, synd! Ah. Ah, så jävla dåligt implementerad bana ifrån Golf With Your Friends, alltså. Det är helt sjukt dåligt. Om man träffar mitten så... Ja, fast du hade ju fucking flyt där då. Sitter i handleden. Akta med andra hålen nu, Vipit. Lägg upp det först. Ja, du har ju för sig bara 10 slag, så att... Ah, nedrans du. Ja, vad sånt. Ja, det är sånt som händer. Orimligt förbannad just nu. Sån fucking flyt du hade kom in där, alltså. Jag gjorde 10 olika slag, du kom in på 1. Sitter han leden? Tror inte du gör det, vet du. Kom igen, Whippet! Åh, helvetes jävlar! Kan du ha flaggan på ryggen som... Ursäkta! Hur träffar jag ens den kanten då? Det där, ja, var illa. Lite hårdare där du hade gått in. Du leder med 10 slag här på det näst sista hålet. Är det inte ofta det händer? Ja, sist gång vann du också. Och du, det här var intressant. Ja, oh, för fan. Ostmacka du. Bara... Det duger. Men, alltså... Det är istället för rullbanden ju. Ja, men vad... Jävla illa. Tyckte jag att jag var typ på 2 olika ställen där, men det gjorde jag uppenbarligen inte. Dubbelboge alltså. Ja. Exquise the fuck me då. Annars var det ju jävla cool bana. Oj. Jag flög ut. Ja, det är ju the way the game is intended tydligen. Inte alls random så. Jag kom in i hålet. Hurra. Ha, grattis till vinsten då, figgen! Ah, nedrans. Gott folk, tack för att ni kollade på det här avsnittet. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och kika in morgondagens avsnitt om ni vill se mer ångest. Ha det bra! Hej då! Fig. Whip. Fig. Whip.